Vi har finnet året Brandur Sjurasson Paulsen fyrregar av Jesu typ og Brandur kvui endelig typ. Ja, det känns faktiskt att jag orsök att Jesus själv han bor i en samkommun. Han bor i egentlig här. Och han sa han kan vara här, man kan lyckas väl vara i en byggnad som typ eller i en fotbollsvärld som Torsvärd eller så. Och jag tror att ändla i typ är tror att det samlas vanliga neckfolk. Neck ung folk som har målböken till åka till där. Och så går jag bara färra till dig här stay Som man kunde ganska sådär som en provokation och men jag dansas där och ha ett så kristligt tilltag. Väl om det? Ja, provokation för Gwen. Ja, jag tycker det är då två parter som är provokerar. Första så är det några som för rätt en tomakara bandtraditioner som det var och säljer förr ganska. Alltid det är ju någon rich där eller en bar eller vad det är, men det är ju så att jag vet här var ju Jesus han gick ju äldre bara och i sankon eller halvdömen och han var ju utsamma folk. Han var utdömd till vanliga borgaren. Så kunde inte göra samma. Brandur, har ni folk varit till tilltagskväll? Ja, det hade jag faktiskt rätt länge folk vill säga. Och allt öle var nog du. Näck folk kommer och jag hade näcka finns det gå prata med olika folk och så allt öle var nog. Vi stod om kanske förklara vad det sjätte kväll vad skräin över det. Ja, så är det sankor så hej onkla ett år. Och ja, det ska det. Och så att han hade nu till Tachli och så folk veran där och ta få en Oches Biblio det som var det. Möller för Oches Biblio och efter SM ja, Oches kaffe och dricka månader i barnen på. Vi har så tilltag attvändande. Ja, det var möjligt. Det är bara fantasin så det gränser så det kan väl vara också en luckande efter. Alltså tilltag kväll så här näck folk kommer som vanligt är det typ. Får jag det valt att stanja barna för alkohol. Ja, det kommer att orsaka att vi vill göra såna folk det är vi så ett fotla vid gel att det inte är ganska det är ganska ett rätt i flades förhåll mellan folk att dricka och få upp i hytte. Så det här vill jag inte vill jag gärna ha det som ett äkta naturligt. Det tror vi inte ha bara något. Väntar det så jag som folk någon åter in i samkom i höpen. Jag vet att jag har funnit några personer och kanske kommer känna Jesus. Det var nog chans. Brandur Sjurasson Paulsen, tack för samtalen och gå ända framöver i slutet. Tack så mycket.